Och så säger man klara, färdiga, gå. Eller man kan använda franska termer en garde, pré, allé. Ja, ah, en garde. Och fortsätt. Pré, allé. Deux points. Och sen, jag är ju helt ny på det här. Då, med din rörelse framåt och bakåt måste du, kan man säga, skaffa ett läge som du kan överraska här. Du kan inte backa, du kan inte bara backa och ställa dig bakom en kamera. Om du går utan pisten så får du poäng, alltså du får straffpoäng, så hon kommer leda. Förlåt. Du säger att det är psykiskt schack, men om du kollar på honom, Harriet. Ja, visst det. Det stämmer. Bra! Ah, funkar den, eller? Ja.